Fru talman, herr kommissionär. Kriminaliteten blir allt mer gränslös, koordinerad och avancerad. Gängkriminaliteten ökar, dödsskjutningarna blir fler. Vi behöver mer Europasamarbete för att bekämpa brottsligheten. Ett viktigt steg är den europeiska arresteringsorden som nu funnits i många år. Med den kan vi stoppa grovt kriminella från att gömma sig undan lagen och missbruka den fria rörligheten. Men ska det fungera måste medlemsstaterna lita på varandras rättssäkerhet. Och så är det inte idag. Polen har inskränkt rättsstatens principer till den grad att andra medlemsländer inte längre anser att det är ett rättssäkert land att lämna ut personer till. Och fler medlemsländer är på väg åt samma håll. Den här resolutionen visar hur viktigt det är att den europeiska arresteringsorden är för brottsbekämpningen i Europa. Men den gör också tydligt att respekt för rättsstatens och dess oberoende helt avgörande för det rättsliga samarbetet i EU. Vägen till trygghet i Europa går inte genom stängda gränser utan genom starkare samarbete byggt på grundläggande värderingar om demokrati och om rättsstatens principer.